Op juf nummer 2 löste kommunerna exakt historier. Så i Ado har vi ju, om ni tänker på att vi har ju exponent som är x. För att lösa den vi behöver logaritmen så har vi log till båda led. Och log 3. Exponenten går ner så har vi x log 5 är lika med log 3. Så x måste vara, om vi dividerar båda led med log 5 då. Så har vi log 3 dividerat log 5. Så vi skulle skriva här x är lika med log 3 dividerat med log 5. Den andra b då, så har vi, om vi ser kvadrat där och ser kvadrat där också, så har vi x plus 1 är lika med 25. Så har vi att de tar ut varandra. Så har vi, så tar jag med 1, så har vi x är lika med 24. Så x är lika med 24.